God jul. Alltså nu är det fan god jul på riktigt alltså. Nu är det god jul på riktigt. Inte god, utan det är god jul, okej? Okay? Alltså jag vill bara säga god jul med det här, så det var typ, ja, det har vi gjort. Så god jul. Nu kan vi signa upp. Vilken massa ska man köra caps idag? Åh jävla, kolla mig tar, åh jävla. Jag precis duschar, för jag som undrar. Jag tror många bryr sig. Alltså det blir den här mössan jag kommer på mig på Dio, så det är väl lika bra att jag bara sitter med nu liksom. Ja men hallå och gott folk och välkomna till en ny liten video idag. Idag sitter jag här vid min fina setup. Men på riktigt, det är dagen innan DreamHack. Och alltså jag sitter här nu liksom 7:15 en onsdag kväll. Imorgon börjar DreamHack, men jag kommer inte åka ner till... Okej, fan vi skiter det. Jag har fått väldigt mycket frågor om jag ska till DreamHack vinter 2016. Och svaret är ja, jag ska till DreamHack. Och jag kommer där på fredagen och lördagen. Så inte invigningsdagen, alltså torsdagen imorgon. Eller typ, ni kanske ser den här videon på torsdagen. Men för mig är det onsdag kväll nu. Och DreamHack börjar på en torsdag. Håller på... Fan vad... Min farsa håller på att skruva alltså. DreamHack börjar på en torsdag och det håller på torsdagen då, och fredagen och lördagen och slutar på söndag morgon. Jag kommer där på fredagen och lördagen och sen åker jag hem på söndag morgon. Jag kommer åka dit med typ alla mina polare jag brukar streama med på Twitch. Och det är jävligt nice. Och jag kommer streama på DreamHack, det kommer jag göra. Men jag har ingen vanlig sittplats, jag har inte det. Jag kommer streama vid streaming area i C-hallen om ni vet det. Och jag kommer streama på fredagen klockan 16 till klockan 20. Alltså klockan 4 till klockan 8 på eftermiddagen, ja till kvällen då liksom. Jag kommer vara live då på DreamHack och det kommer vara fett nice. Så alltså jag vill bara gärna videon och berätta liksom att jag kommer till DreamHack. Och om ni ser mig på DreamHack, om ni vill ta en bild med mig, jag vet inte, autograf eller bara ha någonting, någon sign på någon musmatta eller vad som helst. Om ni vill ha det, alltså tveka inte att komma fram till mig. Alltså om ni ser mig, stör mig. Alltså kom jättegärna fram till mig. Jag kommer aldrig säga nej. Nej men på riktigt nu, för alltså det är de folk som har skrivit innan bara, jag såg det på stan, jag såg det på DreamHack och bla bla. Men jag vågar inte gå fram till dig. Alltså gå fram till mig, gör det. Även om ni ser mig liksom på stan eller när jag inte är på DreamHack eller typ vad som helst, gå fram till mig, säg tja, typ vad som helst. Om du bara vill snacka med mig, gå fram till mig då också. Du behöver inte ta bild eller någonting, men alltså om du vill, självklart får jag göra det. Ja, det vore fett kul om ni kom fram helt enkelt. Alltså det, jag uppskattar det sjukt mycket. Och när jag sitter och streamar vid streamingar, då kan ni liksom vara med på streamen också typ. Jag kommer ha en cam, alltså en webbkamera utåt mot liksom själva gången, så ni kommer kunna vara med i streamen. Och sen kommer jag ha en cam liksom mot mig också, så jag kommer ha två webcams. Jag kommer streama liksom i 4 timmar. Och sen på lördagen kommer jag också streama. Men då är det inte vid streamingar, då är det vid Twitch uppe på övervåningen. Twitch har en övervåning liksom när man kommer in till DreamHack. Där man måste ha ett speciellt så här, eventpass tror jag för att komma in. Och, eller eventpass, det är så här VIP-grej typ. Ja, skitsamma. Och där kommer jag sitta och streama från 18 till 20, alltså i två. Jag är klar nu, bra. Där kommer jag sitta och streama på lördagen klockan 18 till 20, så bara 2 timmar. Så jag kommer ägna hela lördagen åt att bara gå runt på DreamHack och försöka träffa så många av er som möjligt. Ja. Jag kommer tyvärr inte stå vid fanzone. Alltså jag vet att jättemånga andra youtubers och streamers gör det, men jag kommer tyvärr inte göra det. Jag fick inte möjligheten att göra det. Det som är väldigt bra nu är att ni addar mig på alla sociala medier. Följ mig på alla sociala medier och adda mig på Snapchat och följ mig på Instagram och följ mig på Twitter. Där kommer jag lägga ut bilder och skriva, alltså väldigt väldigt ofta, vart jag är, vart jag befinner mig. Typ såhär bara, just nu är jag vid typ, jag har ingen aning, en byllis eller nej, men det är bara just nu är jag i C-hallen. Typ såhär, kom hit och om ni vill träffa mig eller vad som helst liksom. Annars kan det bli liksom ganska svårt om ni jättegärna vill träffa mig. Och ska ni bara gå runt på DreamHack och leta efter mig, då kan det bli svårt. Men glöm inte att ni kan komma till streaming area på fredagen mellan klockan 4 och klockan 8 på eftermiddagen. Då kommer ni garanterat träffa mig. Det här kommer bli extremt kul, jag är så jävla taggad för det här. Jag kommer då dit med min brorsa, jag och han. Vi ska sova på hotell någonstans, jag vet inte vilket, vad hotellet hette. I alla fall. Och sen ska jag hänga med liksom Axbom och Jasmin och några andra. Om du vill träffa Axbom också och typ några andra som liksom brukar med i mina streams, då kan ni gärna typ träffa dem också, för de kommer hänga med mig på DreamHack. Det kommer bli fett nice. Just det, jag kommer dra dit med Viktor också, Viktor Höglund. Vicky Hog, han streamar ju också på Twitch och grejer, ni vet säkert vem man är. Om du ska till Dio, du som kollar på det här, jag hoppas verkligen syns på Dio. För det är, alltså jag åker typ mest ner till DreamHack för att träffa er. För det kommer bli så jävla kul. Jag bor i Stockholm så jag har typ 3 timmar dit. Men det är fett nice, det är riktigt riktigt nice. Det var typ allt jag ville säga, tror jag. Det kommer komma upp en annan vanlig video, en riktigt riktigt rolig CSGO-video. Den kommer komma upp på fredag tror jag. Ja, fredag kommer komma upp på. Och den videon kommer bli riktigt riktigt kul, så glöm inte att kolla in den. Jag kommer även vlogga på DO med den här kameran, så jag kommer gå runt och vlogga, jag kommer spela in intervjuer och grejer. Så om ni ser att jag vloggar eller spelar någonting, ni kan komma fram till mig ändå. Alltså var inte rädda om jag vloggar att liksom komma fram till mig, för ni kan komma fram till mig ändå. Jag kanske tar med er i vloggen eller vad som helst om du vill det. Så var inte rädda, vad jag än gör, vad jag än håller på med, var inte rädda att du går fram till mig.
Det vore riktigt, riktigt jävla nice. Alltså ni får absolut inte glömma att checka in streamen också när jag streamar på fredag och lördag. Det kommer bli sjuka streams. Så checka gärna in den streamen om ni inte är på DreamHack. Eller om ni är på DreamHack ändå kanske. Liksom det vore fett nice. Så det kommer bli sjukt. Alla videor kanske inte var som alla andra, typ så här, lika roliga grejer. Men det, jag gör väldigt, väldigt, väldigt sällan så här informationsvideos och grejer. Och jag känner bara någon gång får det bli så. Fan, kan jag säga mer? God jul. Just det, jag vill även säga en annan grej. När jag spelar så här matcher, CSGO grejer, jag kommer med folk och jag möter folk som har hashtag god jul hela tiden. Mina kompisar i skolan säger hela tiden, om man gör en vanlig komp, om man går in i en så här en retake server, så ser man alltid folk som har hashtag god jul i sitt Steam-namn. Alltså det är sjukt, alltså i CS då. Alltså det är sjukt. Jag sa det där i en video en gång bara, om ni vill vara coola, ha hashtag god jul i ett namn. Det där är sjukt, för det är så många som har det hashtag god jul i sitt namn. Det är folk så här liksom amerikaner, ryssar, massa andra folk från andra länder som skriver till mig bara what the fuck is that hashtag god jul bla bla bla, is it a new trend bla bla. Man bara, ja, det är det. Vem skapar den? Så det, alltså det, jag blir fett glad när jag ser att ni har hashtag god jul i ett namn. Folk såhär tweetar mig så här grejer. Alltså ni tweetar mig så jävla roliga grejer. Alltså jag läser allt. Vi spelar spel i skolan och har det bästa nicken. De spelar såhär Kahoot, såhär spel i skolan. Så kommer upp på stor skärm. Alla heter såhär hashtag god jul V2, hashtag god jul V3, hashtag god jul V1. Alltså jag bara satt och garvade sönder, så jag drog en retweet på den så. Twitter med gärna så här roliga grejer om ni har något liksom. Det vore fett nice. Just det, jag vill även passa på att tacka Vertigo så jävla mycket för den här gamingstolen. Ja, det är den här stolen, jag satt inte den just nu. Men den här stolen fick jag skicka dem. Och Vertigo heter själva liksom företaget som gör dem. Och själva stolen heter det. Och den är jävligt snygg som ni kan se. Och så här ser den ut här bak, för er som undrar. Och den är jävligt snygg helt enkelt. Jag ska visa lite. Så här ser den ut här där man sitter. Och så här ser den ut, den här så här röda såna här grejer där på fötterna. Eller fötterna, fan, vad heter det där? Hjulen. Den är jävligt snygg. Och det coola är att man kan göra så här. Kolla. Du kan vrida dem hur du vill. Alltså vänta, jag ska visa här. Kolla, man kan så här vrida så här handstöden. Så här då. Så det är fett coolt om du vill liksom ha armarna så inåt eller så utåt. Så det är fett nice. Det är jävligt nice faktiskt. Och sen kan du luta dig bakåt självklart. Där kan man ju med de flesta stolarna, men det är fortfarande. Det är jävligt nice. Oh, ska du chilla här nere? Vad sa du lite? Och den här stolen, alltså helt ärligt nu, det är kvalitet. Det här är kvalitet. Alltså jag tycker den är så jävla fet. Om jag ska vara ärlig nu så är den är ganska hård. Den är ganska hård. Men jag vet inte, ni kanske gillar hårda stolar, några, jag vet inte. Jag fick en stol av Sandberg också och folk frågar bara vilken stol är bäst. Den här stolen kommer från USA. Jag fick vänta i 2 månader på att få den här stolen av företaget. Jag vet inte om det var för att jag fick den gratis. Jag fick den gratis för att visa er en video. Men jag vet inte om ni beställer, om det går snabbare eller någonting. Men det tog mig 2 månader i alla fall att få den. Det är jävligt mycket former i den, om man ska säga. Det, alltså Sandberg är mer liksom så här bara platt och rak. Den här är liksom, det är så här mycket former överallt. Så du ska liksom, så du ska sitta jävligt bekvämt. Och sen är den hård. Jag tycker det är lite irriterande typ. Och sen, jag vet inte om jag har gjort något fel, men jag kan inte hissa ner längre än det här. Sandberg kan jag åka ner längre. Men jag sitter ganska högt uppe med det här nu. Jag tycker det är oskönt att sitta högt uppe med min stol. Så det är det som är lite minus med den här stolen. Men ändå, den är jävligt skön. Det är kvalitet som fan alltså. De har olika modeller och allting. Så jag kommer länka deras sida till de här stolarna i beskrivningen om ni vill gå in och checka in vad de har för andra stolar. Det finns andra färger, andra modeller, allting. Men det här är stolen och jag tackar så jävla mycket för den, Vertigo. Det var jävligt schysst av er. Om jag får gått folk, det var allt för den här videon. Glöm inte att tumma upp den om ni gillar den. Jag menar, det var kanske inte var så här jätterolig video att tumma upp kanske. Men om ni diggar den på något sätt, glöm inte att tumma upp videon. Det vore fett nice. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Ni kan gärna kommentera i kommentarsfältet om ni kommer till DreamHack. Så vet jag på ett ungefär liksom hur många som kommer. Det vore fett kul. Och sen får ni absolut inte glömma att följa mig på sociala medier. Det är riktigt, riktigt nice där. Och glöm inte att följa mig på Twitch också. För jag kommer livestreama på DH. Så glöm inte det, följ min Twitch nu, min livestream, den finns i beskrivningen också. Annars kan jag bara hälsa er en riktig jävla god jul och gott nytt år. Så hörs vi och syns i nästa video, peace out!